Runt om i världen finns det barn som far illa. Nu vill vi ha din hjälp att bli världsförälder. Lyft på telefonen och ring 099 90 990. Rit! Förlåt, nu kanske inte jag sa det till dig, men det är inget, du ska inte vara kul. Det är inget humorprogram, utan det här är på riktigt. Hej, jag heter Peter Magnusson. Jag vill att du ska bli världsförälder. Rit! Jag heter precis, så är ju din vanliga röst. När du kör igång så säger du, hej, du har ju varit någon annan. Hej. Jag heter Peter Magnus. Du är någon annan. Nej, men jag är inte någon annan. Du är någon helt annan. Man ser inte ens att det är du. Runt om i världen finns det barn som far illa. Precis. Okay. Börja! Britt! Exakt så ska du göra. Precis så. Nu såg du var exakt så. Är du med? Exakt så. Mm. Det räcker. Ja, okej. Okay. Okay. Börja! Britt! Nu är du där igen. Jag fattar inte. Jag sa alldeles nyss hur du skulle göra. Inte men visa, visa nu då, visa då, visa då. Det handlar om att stå och mena vad man menar. Ja. Runt om i världen finns det massvis med barn som far illa. Britt! Jag försöker fan göra det bästa jag kan, men ring Tony Irving då! Om du Tony Irving! Tony Irving är så jävla mycket bättre än dig! Han levererar jämt! Britt! Ja, men nu får du fan dra åt helvete. Men du är så jävla dålig! Fan, jag har sagt åt dig, fan! Kom då. Men shit! Hallå killar. Hallå. Vad är det som händer här? Alltså, jag möter mina alliansvänner och ni står faktiskt. Nej, vi håller på att spela in en sån här uppmaning till UNICEF-galan med Peter Magnusson här. Men han kan inte vara sig själv. Ja, vad intressant. Då kanske jag kan hjälpa till. Jag har rätt stor erfarenhet av intervjuer och olika debatter och så. Det är viktigt att vara sig själv. Du skulle kanske till och med vara bättre om du tog av dig peruken. Alltså, ja, precis. Men alltså, grejen är att han kan inte vara så själv när han säger saker. Men du, säg något för att höra. Säg något till vi håller på med för att höra. Han låter som någon annan. Ja. Hej, jag heter Peter Magnusson och jag vill att du blir världsförälder. Vi vill kämpa för varenda unge. Ring 099 90 990. Ja, du hör. Ja, perfekt. Vad är problemet? Nej, bra. Exakt. Men nu, gärna du! Vem är det där? Kör igen. Men är du dum i huvudet? Vad är Henrik Hjält? Ja, det var det ju. Han är bra. Han är bra. Alltså, det är röda laget i. Han är jävligt bra. Han är med på huvudet.